Och välkomna till den här presentationen av Cilion. Med oss från bolaget för att presentera har vi bolagets VD David Larsson, som kommer inleda med en presentation och så kommer vi avsluta med en kort Q&A. Så att jag tänker att jag lämnar direkt till dig, David. Ja, men tack så mycket. Trevligt att vara här. Och som sagt, mitt namn är David Larsson. Jag är VD för Cilion. En kort beskrivning om Cilion innan vi går in på vad Cilion de facto gör också då. Cilion är ett Stockholmsbaserat techbolag. Vi bygger och har en techplattform för buy now, pay later, specifikt för kredit- och debitkort. Vi kommer naturligtvis komma in på hur det fungerar alldeles strax då. Vår teknik är internationell på det viset att den fungerar lika bra i Sverige som någon annanstans i Europa, USA, Latinamerika. Idag så har vi kunder, våra stora kunder är nordiska per definition, eftersom att det är här vi kommer ifrån, men även mindre kunder har nu börjat komma i till exempel Spanien, UK, och det kommer att fortsätta på den vägen kring internationalisering då. Bolaget är, skulle jag säga att vi har erfarenhet inom mjukvara, bank och betalning, så det är ungefär i den sfären vi rör oss. Men som sagt, fokusområdet är buy now, pay later och just specifikt mot kort. Ja, vi sitter ju här alla idag på grund av att vi är ett listat bolag, så det känner vi alla till. Förutom det så, eftersom att våra core customers är banker och finansiella institut, så är säkerhet väldigt viktigt. Så vi är då faktiskt sedan i år ISO-certifierade, vilket vi tycker är väldigt viktigt. Förutom det så är vi också en partner till Visa. Partnerskapet fungerar på det viset att de facto återförsäljer vår lösning till banker. De kom och knackade på vår dörr för, ja, nu är det nog 1,5 år sedan, någonting, 2 snarare. Och sa att har inte ni någon teknik för våra kunder? De vill ha buy now, pay later mot kort på kort. Och då sa vi, jo, det har vi. Och de vill ha ut den snabbare än vad vi kunde åstadkomma. Så då betalade de oss helt enkelt för att det skulle utvecklas snabbare. Det är kort om Cilion. Om vi sen går in på vad vi gör, så tycker jag vi ska ta några minuter kring vad buy now, pay later är och själva fenomenet går ut på. Här i Norden så kan vi då tänker man närmast på Klarna. Nu ska vi komma ihåg att vi absolut inte är någon form av konkurrent till Klarna, utan vi bygger mjukvara för andra att konkurrera med Klarna. Så kan man se det. Men buy now, pay later är mycket drivet här lokalt då, från Klarna. Men sen finns det ju många andra internationella företag som Afterpay och Affirm också. Och konsumenter, varför de vill ha buy now, pay later, det är ju för att det är ofta väldigt tydligt när man i en delbetalningssituation eller i en konsumentkreditsituation. Man jobbar mindre med räntor och mer med avgifter. Och det är framförallt därför som konsumenter väljer buy now, pay later. Och det har ju vuxit lavinartat, skulle jag då säga, de senaste 15 åren i Norden, men nu växer det minst lika snabbt utanför Norden också. Så här är en commodity, det kommer nu i Europa, har det satt sig på vissa marknader, växer ännu mer på andra, och ännu mer i USA och Asien och så vidare. Till den milda grad så säger man att buy now, pay later då ska växa 10 gånger fram till 2030. Och då skulle jag säga, det är framförallt inte i Norden det kommer växa, utan det här är då i andra delar av världen just nu då. Och varför har buy now, pay later vuxit så mycket och varför kommer det växa framöver? Egentligen är det nog så enkelt som att man kan se det som att det är nästa våg av digitalisering av konsumentkredit. Det har varit ett antal steg. Till exempel, jag tror att vi kan komma ihåg när man gick in i butik längst bak där och fick skriva på papper och sen gå till kassan och få någon form av ja eller nej där och sen få köpa sig TV. Den tidiga varianten. Det konkurrerade ju kreditkorten ut. Och någonstans så har då de yngre generationerna nu börjat ge upp kreditkortet för att det är för krångligt. Man måste ansöka och den har inte samma flexibilitet som buy now, pay later. Så det är det digitala som vinner nu i digitaliseringen av konsumentkredit. Den digitala kundresan, att det går snabbt och smidigt. Och korten har halkat efter. Det är ett problem för banker och det är där vi hjälper till. Vi kommer in ännu mer på det alldeles strax då.
Jag skulle också gå så långt för att, som att säga att det här nu inte är en trend som är drivet av ett antal fintechs som Klarna, Afterpay, Affirm och det finns många lokala i olika länder, utan det här är konsumentdrivet nu. De banker eller finansiella institut som sysslar med konsumentkredit och som inte på något vis erbjuder en buy now pay later funktionalitet kommer förr eller senare bli irrelevanta för sina konsumenter. Först de yngre och sen högre upp i åldrarna. Och det här känner banker och finansiella institut till. Det här är en känd situation och jag skulle säga alla banker sitter och funderar på vad de ska göra. Sen har inte alla banker bestämt sig vad de ska göra, men där någonstans befinner vi oss då. Vad bankerna gjort då medans Klarna, Afterpay och alla buy now pay later providers har sprungit iväg? Ja, de har varit väldigt långsamma i sin reaktion. Dels av en natur att banker är långsamma och de ska vara konservativa, men förutom det så sitter de också fast, skulle jag säga, i gamla IT-system. Mycket av bankinfrastrukturen byggdes upp 60, 70, 80, 90. De var ju tidigare i sin digitalisering. Men det gör ju också att den inte är anpassad för snabba digitala konsumentkundresor idag. Och de kan inte bara skruva om. Det finns exempel på flera banker som har försökt. Några få har kanske byggt en checkout eller något liknande. Det har sällan gått så där himla bra. Och även de IT-projekt de har försökt har ofta gått inte alls bra allt. För att bygga komplexa IT-projekt inom stora organisationer, det tar tid, det är riskfyllt och det är ganska hög sannolikhet att det aldrig verkligen kommer live. Och det är det problemet som Cylon löser. Cylon löser bankens utmaning att snabbt komma ut på marknaden med buy now pay later funktionalitet som det tar år för dem själva att bygga. Och bankerna sitter på en guldgruva här. Bankerna sitter på konsumentrelationerna. För när man frågar gemene man, och det här är inte svenska siffror, det här är internationella siffror. Frågar man konsumenter så föredrar 70% att faktiskt att använda buy now pay later, vi kan säga då, delbetalningsplaner från den bank man har, snarare än en fintech som man har, man ser snabbt digitalt i kassan. Men man använder ändå fintechen för att det är enkelt och smidigt. Så jag kan säga så här, Cylon har funderat i flera år på hur man löser det här. Och vi har varit på lite olika vägar framåt. Typ, oj, nu vet jag inte riktigt vad som händer. Jag skulle behöva lite assistans. Kanske bara så inte de stänger in. Vad bra. Vi har funderat då i flera år och vi har gått lite fram och tillbaks på hur man löser den här situationen inom buy now pay later. Och kommit till den konklusionen då att banker behöver använda sin befintliga infrastruktur för att det här ska gå snabbt. Och på det viset att inte behöva gå och skaffa sig ett merchant-led, det vill säga att banken ska skaffa sig, bygga en checkout och sen gå ut och sälja den till olika e-handlare. Det tar tid och de är efter. Utan använda deras kort och relationer man har med kortkunderna idag. Och därför har vi då byggt en software as a service-lösning som kan erbjudas internationellt. Och själva use caset, själva produkten som för konsumenten, hur det här upplevs, ser ut så här. Sen finns det ett antal olika flavors naturligtvis. Men vi kan ta det steg för steg och tänka oss att vi har köpt en soffa på IKEA. I kassan så blippar vi vårt kort. Många idag har korten redan i sin Apple eller Google Pay, så man använder bara telefonen, blipp. En millisekund efter köpet har gjorts så kommer det då en notifikation i från bankappen. Cylon här, syns aldrig mot konsument. Vi är infrastruktur. Vi bygger för banken. Så det är bankens, vi gör det möjligt för bankappen då att skjuta en notifikation och säga: kära kund, vill du dela upp det här köpet på IKEA? Kunden går in i sin bankapp och väljer på vilket sätt
han eller hon vill dela upp köpet. Hela den här tekniken bakom med beräkningar, räntor, avgifter, vilka produkter som erbjuds. Det här hjälper vi banken med, och banken kan lätt ställa in vilka kreditprodukter de vill ha på olika marknader. De kan ställa in det så mycket så de kan ha det per konsument, customer segment, det vill säga risk-based pricing. Olika avgifter för olika plånböcker kan man enkelt säga. Man kan ha det per olika marknader, man kan ha det per olika co-brands. För olika, många banker har olika co-brand-kort de arbetar med. Och det här i vanliga fall, när jag pratar med exempel några svenska banker, att bara sätta upp en ny sån här krediterbjudande, det kan ta ett halvår, 9 månader av programmering. Genom våran teknik, som att allt det här är byggt i förväg, så tar det 3 minuter ungefär. Och när de ser det, så kan, då hamnar det också i ett läge där de kan AB-testa. De kan nämligen testa olika krediterbjudanden och se vilket som biter mest mot olika marknader. Och det här, när man säger det till banken, då stannar tiden. Och de funderar verkligen på, ja, kanske vi ska lägga ner det här IT-projektet som vi hållit på med i 2,5 år liksom. Sen för konsumenten då, om vi går tillbaka till konsumentledet, så när man väl har valt den här, så dyker det upp att jo, men så här ser det ut, nu har du valt en delbetalning, du kommer att betala så här mycket, och allting är väldigt tydligt, det finns där i appen, och sen så fortsätter det. Och det här fungerar då, det här är ett use case för kreditkort. Vi erbjuder även funktionalitet för betalkort, det vill säga debitkort, och det är någonting helt nytt. Och då tillkommer en hel del komplexitet om man vore en bank, för då måste man göra kredituppslag, man måste göra kundkännedomsinformation, man måste göra anti-money laundering, all den här tekniken som behövs bara för att ställa ut konsumentkredit. Men den är då automatiserad, och banken får tillgång till den genom Cylions plattform. Det är en av lösningarna jag har pratat om här för ett halvår sedan ungefär. Det case, user-caset, och jag tycker att det här är viktigt att förstå, för det är det här vi går ut till marknaden och pratar med internationella banken om just nu, och det biter verkligen. Bakom det här så finns det naturligtvis en oerhörd sofistikerad avancerad infrastruktur, och det är då en just den här Lego-bitsplattan, den har ju då bolaget byggt på, jag skulle säga närmare 4 år. Och den så att säga blev live och klar att köra i Q1 i år. Så den är off the shelf, och det är tämligen unikt. Det finns inte många bolag, vi vet bara om kanske en till i världen, som har den typen av funktionalitet för banker. Och det är inte någon nordisk bolag då. Men ovanpå den plattan så är då våran strategi, och vi har kommit ganska långt i det redan nu, att bygga funktionalitet som en bank kan välja om de vill använda eller inte. Till exempel kreditkontroll. Alla banker har någon form av kreditkontrollsfunktionalitet såklart. Men inte alla banker har en kreditkontroll som fungerar på en millisekund i ett buy now pay later-flöde. Och då vill de då använda våran istället. Här står det då Smart BNPL, och det vill jag särskilt lyfta, för det är någonting som jag gick ut med här väldigt nyligen. Och det är en ny solution-funktionalitet som kommer att komma ut under andra halvåret nästa år. Vi ser det som en verkligen någonting som kommer förändra marknaden. När vi pratar med banker, så en av deras utmaningar, skulle säga en av anledningarna varför de inte har reagerat på Buy Now Pay Later tidigare, det är att det har inte ansetts riktigt fint. Och även om de nu naturligtvis ger kreditkort, för att det kanske är fel kundsegment man riktar sig till och så vidare. Med Smart Buy Now Pay Later, Smart Buy Now Pay Later kommer vi då lyssna på transaktionerna. Var de här transaktionerna skett. Så banker, genom våra mjukvara, kommer du kunna slå av och slå på möjligheten till Buy Now Pay Later. Där slå av är minst lika viktigt som att slå på. Tänk, slå av möjligheten för köp på Systembolaget. Slå på för alla köp gjorda på IKEA. Och därmed så kan de då ta ett ägandeskap över hur konsumentkrediten erbjuds. Och det här uppskattas verkligen då. Och där ser vi att vi är världsunika i den tanken och var vi kommer att gå. Men den är inte live än. Men det kan jag säga, med våra säljcykler
som för en storbank ligger någonstans mellan 6-9 månader. Då är det inga som helst problem för oss att prata om det här redan. Hur ser ekonomin ut då? Och då här är då ekonomin för våran kund, det vill säga banken. Nu är det många siffror här, men om vi håller oss till summeringen här så ska vi säga att generellt på en buy now pay later-plan, och det här är konsumentkredit och det är generellt lönsamt, så intäkten för en bank på en plan är i genomsnitt ungefär 20 euro. Det här är euro. Kostnaderna på en buy now pay later-plan, de största kostnaderna är föga förvånande finansiering. Så att med finansiering och någon form av operations ligger på dryga 5 euro. Kostnaden för tekniken, ja det är ju vi. Kostnaden för tekniken, den ligger någonstans på under 1 euro. Det här är en ganska stor bank, vi säger att faktiskt inte jättestor bank, det här är en medelstor bank nere i Europa. De har 1 miljon kort, ungefär där. Och då landar kostnaden av vår teknik på ungefär 4%. Men deras lönsamhet är ju ungefär 70% på varje BNPL-plan. Och det här är inga konstiga siffror. Det här är ungefär så som kreditkortsmarknaden fungerar också. Konsumentkredit är lönsamt. Och vi har ingen ambition att gå in och ta lejonparten av det här. För det skulle aldrig gå för en bank eller ett stort bolag. Utan vi är en teknikleverantör. Vi kommer att ha flera kunder för vår teknik är fullständigt skalbar i och med att den är molnbaserad. Våran affärsmodell då, den kommer från två håll. Dels har vi kunderna och det som då består av stora, medelstora bolag och fintechs. Och ju mer tiden har gått här nu de senaste året så tycker jag att det blir tydligare att våran produkt lämpar sig ännu bättre för de större och medelstora än de mindre. Därför att den är så komplex och heltäckande så att den är verkligen den funkar bra för små, men de stora är det verkligen en stor skillnad för då. Så som sagt, av dem så tar vi någonstans mellan 2,5-25% av intäkterna på varje BNPL-transaktion i runda tal. Och då naturligtvis om det är en 25%, ja då är det en riktigt, riktigt liten spelare. Någon som vill komma upp med buy now pay later och har, låt oss säga, 1000 kort. Där någonstans. Medan de större bankerna, så då ligger vi i vår prismodell någonstans mellan 2,5-4-5 kanske. Men det är ett håll. Sen så kommer ni ihåg att jag pratar om solution model. Så det är de som sitter ovanpå den här plattformen. Vår strategi här är att vi kommer inte bygga det vi inte blir bäst i världen på. Utan då lyfter vi in funktionalitet från de som är bäst i sin region. För det här kan också vara funktionalitet och teknik som är specifik för länder eller regioner. Det kommer vi inte ge oss in och bygga i. För vi kommer aldrig bli bäst i på att bygga en viss funktionalitet för en amerikansk marknad eller en latinamerikansk marknad. Utan då lyfter vi in regionala partners. Vilket vi har gjort till exempel när det gäller kredituppslag, AML och så vidare. Och då tar vi en share av det också. För det är klart att de kommer debitera banken antingen genom oss eller själva. Och det kommer bli olika modeller, men vi kommer alltid ha en cut på det. Och ambitionen är ungefär 20% på det. Och det är egentligen för att de får använda våra tekniska motorvägar och komma till kunden. För det är ännu mer av en förståelse kring vad det egentligen för typ av bolag. Det här är inte de bolagen som vi har på vår kundlista utan mer bara en hypotetisk lista på så att man förstår vad kallar vi för stora, vad är medelstora, vad är små kunder och vad ligger någonstans den här intjäningsprocenten. Ja, med stora kunder, ja men då ser ni, det är de välkända banker, det finns några alltså välkända stora nordiska banker men det är också välkända europeiska banker. Det kan, och det har jag gått ut med i två senaste vd-orden faktiskt, bara för att förklara hur intjäningen de facto ser ut. Hur stor vikt kunderna verkligen spelar. Och det är ju också det för att ja, det tar tid att jobba med de här stora. Men när man väl sitter där och levererar till några av de större, medelstora eller stora bankerna, då sitter man där ganska länge. Då får man ganska snabbt skalbarhet och lönsamhet i den IT som har utvecklats genom åren.
Q3 har ju ganska nyligen publicerats och key takeaways från Q3 är, skulle jag säga, att det är stark operativ framdrift. Det har vi haft faktiskt över hela året. Vi vet precis vad vi ska göra. Riktningen är sylvass. Styrelsen och ledningen är helt synkade kring hur det ska gå till. Då går det snabbt i ett fortfarande litet bolag som vårat då. Det som är mest markanta för mig, det är hur intresset verkligen börjar ta fart. Det tar tid att bygga upp och bli känt bland europeiska banker, men vi börjar komma dit. Vi hade ungefär 20 stycken i Q2 när vi pratade där, i det vd-ordet, av banker och finansiella institut av dignitet. Ja, nu har vi dubblat det. Och jag var själv senast i Polen faktiskt förra veckan och pratade där. Och det är en väldigt, väldigt intressant marknad. Där har dessutom två av de större bankerna en väldigt förenklad lösning likt den vi har, bara på kreditkort för konsumenter. Och det är utmärkt, för då tänker de andra att det här behöver vi också ha. Och vi har pratat med de bankerna som har, och de har bekräftat att det här fungerar alldeles utmärkt. De har till och med testat med checkouts-tider och lagt ner den idén, för det var alldeles för kostsamt. Men det här fortsätter man med då. Sen är det som så att Q3, rent finansiellt, totalen, ja, det är ytterligare ett kvartal av transition, och det flaggade jag för förra kvartalet. Men botten är nådd och Q4 kommer nu se bättre finansiellt ut än Q3. De finansiella målen, nu måste jag rappa på lite grann här, för Hugo vill också ställa några frågor. De finansiella målen är att ha 80% tillväxt varje år från 2022 till 2025. Och det är då igen, det är att likställa med 35 miljoner euro 2025. Vi ska vara kassaflödesneutrala i Q2 2024. Ja, det är ganska snart. Det är toppen. Ja, det är ganska snart. Då är det billigt. Och vi ska ha en EBITDA-marginal som överstiger 50% 2025. Då. Och det är egentligen för att manifestera, då är vi ett mjukvarubolag. Rent strategiskt så hade vi ett mål att lansera just den här bottenplattan-plattformen i Q1 i år. Det har vi gjort. Och jag tror Hugo faktiskt kan intyga att vi följer de operativa målen vi har. Faktiskt är vi en aning tidig mot vad vi har sagt. Och rent operativt också då. Vi ska ha 40 Enterprise-kunder 2024. Och det med tanke på hur intresset är och faktiskt den pipeline. Och ja, säljcyklerna är långa för de här bankerna. Men vi har jobbat en stund nu också. Så att det är realistiskt. Och sen så ska vara mer än 50% av intäkten utanför Norden då, innan 2025 ska det stå där då. Och det kommer det med all säkerhet att bli, så som det ser ut nu. Vi kommer inte ha vår huvuddel av våra intäkter sittande i Norden eller Sverige. Med det sagt så lämnar jag över till frågor, och jag tror att du vill inleda, Hugo. Ja, men tack för det, David. Och det är egentligen flera saker man vill ta i här. Dels är det ju den växande pipelinen. Men en av de stora grejerna då på hela marknaden här, det är ju att en drake som Apple faktiskt har gett sig in i buy now, pay later-marknaden. Hur ställer ni er till att en sån stor spelare kommer in här? Ja, det, för mig, jag har jobbat på Microsoft i 16 år med strategi och så, så att jag har ju bara gått och väntat på att någon av de här drakarna ska göra det. För våran del, och när jag tänker på det här, så är det här beviset på att det här är nu konsumentdrivet. Konsumenterna som jag var inne på tidigare, det är konsumenterna som efterfrågar det här, och då är Apple där. För våran del är det här klurigt nog ganska bra. För Apple Buy Now Pay Later är egentligen en head-to-head-produkt mot dagens kreditkort. Det är korta krediter, man använder sitt kort och man kan dela upp en betalning på 4 gånger över 2 veckor. Så det är som 1-2 månaders kredit. Så det här driver då våra kunder till att faktiskt agera. Det här sätter press på kortutgivande banker och finansiella institut. Och det sätter press på dem att faktiskt göra någonting inom Buy Now Pay Later. Och vi har verktygen för att göra det. Så ser vi på det.
Just det. Nu är det inte bara konkurrens från aktörer som Klarna och liknande, utan nu är det direkt från Apple också. Ja. Mm. Och på korten, vilket driver det ännu mer åt vårt håll. Mm. Spännande. Nu har tyvärr tiden gått ut, så jag får tacka så jättemycket för att du har kommit och presenterat, David. Tack. Och tack till alla som har tittat.